Ja, hej hej. Bernt Karlsson heter jag och jag har kommit hit för att påminna lite grann om den olympiska historien som ju på sätt och vis började i förkristen tid i Grekland när man flera hundra år före Kristi födelse hade var fjärde år stora idrottstävlingar i anslutning till berget Olympia, som ju också gav namnet till det vi ska komma in på här då. De pågick ju till ungefär 300 år efter Kristus då de i stort sett förbjöds genom ett kraftfullt handgrepp. Och det var först i början, eller i slutet på 1800-talet som den här olympiska idén återuppväcktes av en fransman, Pierre de Coubertin, och som egentligen var upphovet till de första moderna olympiska spelen i Aten, av alla ställen naturligtvis, 1896. Och då bjöds ju den moderna världen in till de spelen. Det var ju i första hand européer, men det var också amerikaner och kanadensare som deltog, och det kom väl säkert en del från andra länder. Sverige ställde upp med en olympiatrupp. Det var väl lite grann i ett slags protest, för det var så att det fanns inget offentligt stöd för det, utan den som var mest intresserad, Henrik Sjöberg, född i Uppsala, han fick bege sig ner till Aten på egen bekostnad. Och det var ju inte tal om flyg på den tiden, utan det var ju tåg och kanske en del annat att ta sig fram också. Henrik Sjöberg, han var en mångsidig kille som ju var friidrottare förstås. Han blev fyra i höjdhopp och han ställde upp i en del andra grenar också. Tiokamp, eller om det var femkamp, var han ju med i också. Men det blev ingen olympisk medalj för Henrik Sjöberg vid det här tillfället. Där började den olympiska historien, och den fortsatte sen med nästa olympiska spel som skulle inträffa året 1900. Och det var ju naturligt att det blev i Frankrike, som var hemlandet för den Pierre de Coubertin som hade dragit igång det här. Och då har vi också fått lite klarhet i att tävlingarna, de kallas ju egentligen inte för olympiader om man ska vara korrekt, utan en olympiad, det är perioden mellan två olympiska spel, alltså den fyraårsperioden. Så att det blev alltså Paris, och sen de tredje olympiska spelen, de gick på andra sidan Atlanten i staden St. Louis i Louisiana. Och det var ju naturligtvis då året 1904, och sen var de tillbaka i Europa igen 1908 i London. Och 1912, då var de här i Sverige, i Stockholm. Och för många är det nog så att den olympiska historien startar med Stockholms-OS 1912. Därför att det vet vi ganska mycket om. Och där finns ju väldigt tydliga minnesvärda lämningar kvar genom Stockholms stadion vid Valhallavägen, Olympiastadion, som då har använts under många årtionden, för inte säga mer än under ett sekels tid och så. Så att där har vi den olympiska historien lite granna i ett nötskal. Vi ska återvända till Henrik Sjöberg. Ja, han var en mångsidig, han var ju duktig simmare, han var duktig på det mesta. Han var också duktig civilt, läste medicin här i Uppsala och så vidare. Men fick ett kort liv med ett tragiskt slut. Han omkom i en badolycka i Danmark, i vatten utanför Helsingör. Det måste vara Öresund egentligen. Och jag tror att det var redan runt 1906 någon gång. Henrik Sjöbergs
nära anhöriga, de satt, bidrog också med en broder till honom som blev en ledande idrottsman i Stockholm, inte minst i en hel del av föreningarna där. Så där har vi lite grann av både den internationella och den svenska starten för de moderna olympiska spelen. Vi ska ta lite kliv framåt i historien, och då är det ju viktigt att komma ihåg att efter Stockholms OS så inträffade ju då första världskriget, som ju lamslog stora delar av av världen och inte minst i Europa. Det var tänkt att det skulle bli olympiska spel 1916 i Berlin, men de fick ju rätt och slett ställas in. Det var de första inställda spelen i en serie på ytterligare några som inte har kunnat genomföras som planerat. Då. 1920, då var det ju dags igen, och då blev det förlagt till Belgien, till Antwerpen, som hade då klarat sig så skapligt under världskriget så att man i alla fall skulle kunna stå värd för de olympiska övningarna då. Och dit reste ju en ganska stor svensk trupp ner. Det hör till saken att då talar vi om olympiska spel allmänt. Vi brukar ju prata idag om att särskilja på vinterspel och sommarspel. Men det behövde man ju inte göra på den här tiden. För egentligen var ju det här upplagt för typiska sommaridrotter. Eller i någon grad också till sommaren naturaliserade vinteridrotter. Och det betydde att olympiska spelen i Antwerpen skulle ju då betyda en världspremiär för ishockey. Det skulle bli en ishockeyturnering. Och de som drev på det var ju säkert amerikanare och kanadensare. För det var ju där ishockeyn som bollsport hade fötts. En gång, även om den där bollen hade plattats till lite grann och blev en gummiterissa och blev kallad för puck då. Det var också så att i Sverige kunde man väl varken stava till ishockey eller förstå vad det var. Men när man såg inbjudan så fann man ju att det här var ju en vintersport, och det vi var bra på här när det gäller isport var ju bandy. Och då såg man för sig att om man då omskolar lite villiga bandyspelare så skulle man då kunna ställa ett ishockeylag på benen och sända ner till Antwerpen. Och så skedde också. Det hör till saken att ishockeyreglerna hade ju naturligtvis stark påminnelse om hur de ser ut idag. Men det, går man in och skärskådar det, så handlar det inte då om att ett ishockeylag skulle bestå av 20-tal man som kunde vara med i varje match och så, utan det var ju betydligt färre det var frågan om. Och det betydde också att man såg ju på vilka som skulle vara tänkbara och annonserade ut det ganska klart, och det var ju yngre killar som kunde vara borta ett antal veckor och åka ner dit och säkert såg fram emot det också. Och det gjorde också att Uppsala var ju lite grann av landets bandymetropol då, men framförallt IFK Uppsala, så att här fick man alltså vara beredd att släppa till några vid det tillfället då. Och det betydde att det blev stockholmare och uppsalabor som fick då förträna i Stockholm då inomhus och försöka både lära sig spelregler och så tekniska finesser som man kan göra innan vatten frös till, för det fanns ju naturligtvis inte konstis eller någonting sånt här.
Vi kan väl påminna oss det lag som togs ut för det här då. Två målvakter skulle man ha. Den ena, det var ju den ordinarie första målvakten, Albin Jansson, som kom ifrån idrottsklubben Göta i Stockholm. Och sen Seth Hovander som var härifrån Uppsala. De två skulle få värna om målet då. Tre försvarare, tre backar. Alla hette Einar för att göra det enklare när man skulle skriva ut det, men skapa viss förvirring. Det var Einar Knatten Lundell som också kom ifrån Stockholm. Einar Storklas Svensson. Och sen var det Einar Lindqvist. Och när man säger Einar Lindqvist då studsar en hel del Uppsalabor till. För Einar Lindqvist, han var ju en bandykändis, men han var ju också känd för att han var ju målarmästare här i Uppsala. Och han var ju då pappan till Uppsala Färg som ju under många år drevs då av sonen Lars-Olof Lindqvist med familj. Och Lars-Olof Lindqvist var ju också en duktig bandespelare, men man var mångsidig på den här tiden och han var simmare och en hel del annat. Och sonsonen Johan Lindqvist står ju bakom detta företaget än idag, den dag som idag är då. Det var dem. Och sen så fanns det ett antal anfallsspelare till då. Från Stockholm huvudsakligen, Wilhelm Arve, Erik Jerka Burman, Georg Johansson Brandius, Hans Jakob Mattsson, Nils Molander och sen även David Sävenberg som hade sina rötter och bandrötter i IFK Uppsala. Det var ju till och med så att då frågar man sig, hur gick det med Sven Sleven Sävenberg? Jo, han var ju säker på när det här kom på tal att han skulle bli uttagen och pratade ganska högt och vitt och brett om detta när svenskarna hade varit i Finland och spelat någon vandrarlandskamp. Att jo, då, han hade programmet klart för sig även nästa vårsäsong hade han sagt då, för då skulle han åka till Antwerpen och spela ishockey. Och det hörde Anton Johansson som var en potentat i Svenska fotbollsförbundet och inte ville att i alla fall de här spelarna skulle vara med och försöka styra och ställa och ta plats mer än de förtjänade. Så han såg till att Sven Sleven, han blev aldrig uttagen. Så gick det med det. Och därmed har vi då sagt, gett lite bakgrund till det här. De här vinterövningarna, de skulle ju då genomföras under april, från ungefär den 20 april till månadsskiftet egentligen. Och sen skulle det bli ett uppehåll innan man körde igång med sommargrenarna egentligen. Fredag den 23 april, då genomfördes den allra första olympiska ishockeymatchen med ett svenskt deltagande. Sverige spelade ju då mot värdnationen Belgien och lyckades vinna med 8-0. Och sen fortsatte det av bara farten att två dagar senare då mötte man Frankrike. Och där slog man in fyra puckar i målet bakom den franske målvakten och höll tätt. Men sen dagen efter då blev det ny match och den var ju mot Kanada. Och Kanada, de krossade ju Sverige formligen. De vann med 12-1. Just det. Och sen så fortsatte det. Sen av bara farten förlorade Sverige mot USA dagen efter med 7-0 då. Vilket ju innebar att Sverige missade ju på det här sättet att gå till final. Utan fick nöja sig med att spela match om tredje pris. Det hör till saken att det här kanadensiska laget som ställde upp,
bestod ju inte egentligen av några urkanadensare, utan det var ju andra och tredje generationens söner till utvandrade islänningar från norra Island, trakten söder och öster om Akureyri. Och de hade ju vuxit upp i Kanada där ishockey var introducerad och hade en stor plats egentligen bland kulturella idrottsbegivenheter. Så att det var ju inte så konstigt egentligen. De kommer från Winnipeg. Winnipeg Falcons, Falkarna hette de ju, och det har väl också gjort att islänningarna har ju inte haft, så som ett litet land, så väldigt mycket att lyfta fram i olympisk historia. Det har blivit några olympiska medaljer under årens lopp och så, men man glömmer ju inte de här som flyttade ut över Atlanten och sen, som också påminner om deras existens. Och det har ju skrivits om i isländsk bok som jag har faktiskt, och har den här, Olympialeiker, av en isländsk idrotts- och kulturforskare, Ingemar Johan Jonsson. Så där kan man läsa om detta. Det blev också så att det här var kvalificeringsrunder och finalen, på finalsidan där hamnade ju då Kanada och USA, och det blev också så att Kanada vann den och tog det olympiska guldet. Sverige fortsatte ju sen och försökte ju slå sig fram. Man vann över Schweiz med 4-0 och mötte sen Tjeckoslovakien i sin sista match och förlorade den i kampen om bronsmedaljen med 1-0. Det var väl en nesa för svenskarna i stor utsträckning. Det finns ju en hel, kanske här utöver, att säga om olympiska spelen då 1920. Det resulterade ju i, ska man säga, att man så småningom sorterade och skilde på vintergrenarna från sommargrenar och fick ju därför ett vinterolympiska spel då. Vi stannar kvar i Antwerpen och tittar på cykelloppet. Cykel var ju en stor sport på kontinenten och även i Sverige. Och det skulle ju vara ett landsvägslopp som genomfördes från Antwerpen och ut och utanför stan, och där så ställde Sverige upp med ett fyramannalag, och det var både en individuell tävling och det var också en lagtävling. I svenska laget ingick ju då fyra man som hade stark anknytning till Uppsala. Harry Stenqvist var en av dem. Han hade ju en förhistoria som var ganska intressant. Han var född 1893 i Chicago av svenska föräldrar som hade utvandrat ifrån Närke, och sen så återvände de naturligtvis med sonen då. Sen så fanns också andra som var kända cyklister i Uppsala. Ragnar Malm som var född 1893. Axel Viktor Persson, några år äldre. Och Sigge Lundberg som var född i Funbo socken egentligen utanför Uppsala. De andra var ju inflyttade. Det här var ett tempolopp
med de villkor som gällde för ett sånt. Och man startade väl med 5 minuters mellanrum under de tävlingsvillkor som gällde på den tiden. Vilket innebar också att man cyklade ju på vägar som i hög grad var öppna för trafik. Det kunde förekomma trafik som skulle korsa det. Man skulle korsa en och annan järnväg och så vidare. Och ja, hur gick det då i cykelloppet? Ja, det såg ut som att här skulle man nog kunna få en hedervärd silvermedalj genom Harry Stenqvist. Men det fanns en som hade bättre tid än honom i mål, och det var en sydafrikan som hette Kaltenbrunn. Och så visade det sig att enligt de spelregler som gällde för det här cykelloppet så skulle man bli avbruten på något sätt vid korsningar av järnväg, ett typexempel på det, och det var som hände. Och det visade sig att Harry Stenqvist, han hade drabbats av ett stopp vid nedfällda järnvägsbommar och fått vänta i 4 minuter. Så att det framfördes då till tävlingsledningen, och det måste ju då dras av. Och på det sättet så lyckades, eller vann alltså Harry Stenqvist det här olympiska cykelloppet. Ja, det var länge den enda olympiska guldmedalj som Sverige hade tagit i cykel, ända fram till 1976, då en och annan kanske fortfarande kommer ihåg när Bernt Johansson i Montreal var snabbast. Så vi har 2 olympiska individuella cykelguld till vårt land då. Men som grädde på moset så kom också det svenska cykellaget, inte minst tack vare Harry Stenqvist, men med Ragnar Malm, då Ragge Malm, A.V. Persson och Sigge Lundberg. De kom 2. Det blev en silvermedalj där. Så det blev väldigt bra utdelning på det här loppet egentligen. Ja, därmed så har vi ju varit igenom den här olympiska historien, och jag tänkte väl bara säga att den har ju fortsatt i väldigt hög grad, och det är ju många som på olika sätt har forskat i och intresserat sig för och skrivit om den. Och jag nämnde i förbigående just att doktor Ingemar Jonsson har ju skrivit om det i isländsk litteratur. Det finns också om svenska cyklister i segertröjor som har samlat en hel del mer olympiska framgångar och så vidare. Och det pågår ett, kan man nästan säga, ständigt intresserat arbete på flera fronter. Det finns en svensk olympiahistorisk förening, ett sete i Stockholm, som 4 gånger om året utger en periodisk tidskrift, SOF-bulletinen, som ju i koncentrat samlar svensk olympisk historia. Och den existerar, jag vill påstå, i högönsklig välmåga den dag som idag är. Ja, det här får vara lite grann en avrundning på några klipp ur den svenska och lite grann uppländska olympiska historien. Och det, här har man stora möjligheter idag på olika sätt att gräva lite själv också. Det finns utmärkta möjligheter via internet, via arkivingångar på internet, att fånga in just det man själv är intresserad av. Så lycka till med framtida forskning här. Tack för mig.